Berggren fotade vanligt folk, vilket inte var så vanligt på den tiden eftersom att fota var, det var dyrt och det var en stor och lång process. Men han valde ändå att fota vanligt folk på gatan och olika folkslag och olika yrken som kanske ingen annan valde att dokumentera. Därför blev hans arbete väldigt annorlunda än mycket annat arbete som finns från den tiden. Vilket både är intressant idag eftersom vi får se en sån stor del av historien. Men det var också intressant på den tiden för många turister som besökte Turkiet kunde få chansen att köpa ett foto som verkligen visade Turkiet. Så hans konst blev väl känd för att han speglade en del av världen, eller då specifikt Turkiet, som ingen annan riktigt speglade i sin konst. Jag heter Cleopatra och idag ska vi kolla på Berggrens foton. Berggren är en svensk fotograf som studerade foto i Tyskland. Och sen så åkte han till Konstantinopel i Turkiet, eller Istanbul idag. I Turkiet öppnade han en fotoateljé vid namn Lilla Sverige. Och det var flera kända konstnärer som åkte dit och besökte honom, bland annat Andersson. Och även Oscar den andre, Sveriges kung, åkte och besökte Turkiet vid den tiden. Och Berggren blev då hovfotograf. Dessutom så var sultanen väldigt intresserad av foton och bjöd över Berggren till hans palats. Så han blev även sultanfotograf. Kameran var väldigt, den var väldigt stor och den var klumpig och den var speciellt väldigt dyr. Så att gå runt med den här på gatan och fota folk var ju väldigt komplicerat. Därför valde han istället att ta med sig folk som han mötte på gatan till sin fotostudio för att fota dem där. Men han ville väl få med den här gatukänslan, så han byggde upp en ateljé med en bakgrund som skulle efterlikna gatulivet i Turkiet. Bakgrunden vid första ögonkast ser ut som att han har fotat på gatan. Men sen ser man att marken är platt och den matchar inte bakgrunden bakom personerna. Vilket är väldigt kul att se att han har jobbat väldigt hårt för att efterlikna en utomhuskänsla, men det är taget inomhus. Och det är ju mycket för att kameran också hade väldigt lång exponeringstid. Så fotade man utomhus så spelade väder och vind väldigt stor roll. Blåste vinden och håret ändrade sig så blev håret suddigt. Eller gick solen i moln så blev fotot suddigt. Eller rörde man på armen så blev fotot suddigt. Så det är väldigt mycket som kan få fotot att bli suddigt och dålig kvalitet. Men inne på en studio så minskar man risken för att fotot blir suddigt. Därför är hans foton väldigt vältagna och man kan se väldigt mycket kontraster och konturer. En av fotorna som är tagna utomhus är också det fotot som är mest blekt och suddigt. Och det är för att folk har rört sig. Just specifikt på det fotot där man tydligast ser ett taget utomhus så är det djur med på bilderna. Man kan inte få dem att stå stilla så de har ju uppenbarligen rört sig. Men det syns också på fotot för de är suddigare på de delarna. Men det är kul att se skillnaden på ett foto taget på en studio och ett foto taget inomhus. För man ser hur mycket ljuset spelade roll och hur mycket det gjorde att någon rörde sig. Det är en väldigt, väldigt stor skillnad på fotots kvalitet. Även om båda är intressanta av olika anledningar så ser man en väldigt, väldigt stor kontrast. Och man kan nästan tro att det inte tillhör samma fotoserie för att de är så olika. Alla som kommer hit är väldigt intresserade av att förstå vad vintagefoto är. Och det är väldigt kul att kunna prata om det också. På samma sätt som det är när vi har en stor utställning så är det lika roligt att kunna berätta om en vintageutställning och berätta historien bakom de bilderna. Och det är ju på något sätt fotots födelse också. Så det hänger väldigt fint ihop med att vara ett galleri som fokuserar på premiumprodukter. Att även kunna visa ursprunget till fotokonsten. För då på mitten av 1800-talet, 1900-talets början, då tänkte man kanske inte så mycket på konstdelen av fotografi. Utan det har ju kommit lite grann på senare tid. Så det är väldigt kul att kunna visa liksom ursprunget. Skulle jag se det här fotot för första gången skulle inte jag gissa på att det var en brandkår. Hade väl lika gärna kunnat vara en schackklubb eller vad som helst. Alltså, man ser inte riktigt att det är en brandkår. Sen när man kollar in på detaljer så ser man att de håller någon slags
vattenpump, men de har också stora väskor. Och det är det som är så kul, att man ser hur annorlunda det var då till hur det är nu. Så jag gillar den bilden. Och det är också ett bra exempel på de här fotorna som det ser ut som att det är taget utomhus. Men det är fotot är taget i en studio. Och där har man ju verkligen försökt att få det se ut som att det är taget utomhus. Som att det är stenar på golvet och det ser ut som att han har hällt grus på golvet. Och jord och smuts och växter för att få den här utomhuskänslan. Men bilden är alldeles för bra för att vara tagen utomhus. Det finns väldigt starka kontraster och man ser tydliga skuggor och man ser väldigt mycket detaljer på det här fotot. Så det är väldigt bra taget och fotot är väldigt, det är ett väldigt bra taget foto. Så det är därför taget i en studio. Det känns som att man ville romantisera lite livet, hur det såg ut 1870. Man ville kanske inte visa den hårda verkligheten och hur folk faktiskt slet för att jobba och för att få pengar och mat. Men hans foton visar ju det på något sätt. Han visar verkligen hur det såg ut. Och han valde ju också att inte heller använda modeller som många fotografer valde på den tiden. Han hette ju Pehr Vilhelm Berggren och bytte till Guillaume Berggren. Och det var också ett bevis på att han verkligen trivdes i Turkiet. Att han ville anpassa sig själv för att kunna bygga upp en karriär där och kunna leva ett normalt liv där. Det var ju väldigt ovanligt då att en svensk fotograf skulle åka till Turkiet och välja att bygga sin karriär där. Men han lyckades ju väldigt bra. Han blev väldigt känd nere i Turkiet, även i Sverige, men främst i Turkiet och internationellt. Och många känner till hans namn och han finns representerad på väldigt många museum i Turkiet.